Kära vänner, välkommen till Hjallbys kök. Sven här. Idag har jag tänkt göra någonting som jag kallar för Hjallbys favoriter. Och vad Hjallbys favoriter är då? Ja, det är då varmrökt lax, det är då potatis, pepparrotskräm, lite grönsaker och så, eller sallad rent ut sagt. Och hur har jag då kommit på den här idén? Jo, det var en gång när vi var på Tuns och handlade i en klädesbutik som ligger då i Uppsala län för mig. Och där serverade de någonting som heter då tanternas favorit. Så jag då gör den till min version, då blir det Hjallbys favorit. Jag vill passa på att hälsa gamla och nya tittare hjärtligt välkommen till min kanal. Sven heter jag och jag brukar laga mat här. Och gör jag inte det så är unboxing, lite andra tips, ja, och lite utflyktstips har jag. Nog om det alltså. Glöm inte att prenumerera på min kanal. Det finns en liten röd ikon i ena hörnet som man kan klicka på. Ta även klockan sidan om så får ni avisering om nya klipp. Raka vägen ner i e-mailboxen så fort jag laddar upp. Gilla gärna, kommentera gärna och glöm inte att titta på tidiga klipp och dela gärna på sociala medier. Och jag vill passa på att varna känsliga tittare samt YouTubes etniska råd. Det kan förekomma att jag har halvfabrikat i den här maten. Det finns folk som är känsliga mot det, har jag ju förstått, och vill gärna påpeka och sätta ner näven ordentligt och tala om att man får inte det ajabaja typ sådär. Men idag kommer jag göra det. Jag ska ha pepparrot på tub. Jag hittade faktiskt ingen pepparrot färsk i butiken och då får det bli så. Sätta på plattan här. Ska jag då koka potatis. Jag har valt då en delikatesspotatis här. Det är lite kortare tid. Det tar 15 minuter att koka den här. Sen ska den här hällas av och bli lite kallare. För den ska ju stekas sedan. På med plattan här. I med salt. Det kommer inte smaka överdrivet salt ändå, fast ni tyckte jag tog i massor med salt, men det ska vara ungefär den mängden. Flingsalt ser alltid mer ut än vad det är. Delikatesspotatisen jag valt är Amandine heter den. Jag tycker den är jättegod att ha till just som stekt potatis och även i potatissallad. Den är jättegod. Den här varmrökta laxen ska vi då ha lite senare, en rejäl bit var, så ska jag göra pepparrotskrämen också snart. I med potatisen i vattnet, jag har inte kommit riktigt upp i kok än, men man kan ju börja släppa i dem så fort potatisen börjar koka ska jag ta tiden 15 minuter. Under tiden potatisen hoppar komma upp i kok så tänkte jag göra pepparrotskrämen. Och jag har då här från Vinborgs, jag har själv köpt dem för egna pengar, surt förvärda slantar, så det är ingenting som är sponsrat här. Pepparrotvisp, en tub. Som jag sa, jag fick inte tag i pepparrot färsk i butiken. Det fanns inte på Ica. Och det fanns inte tid till att springa runt i andra butiker och leta efter just färsk pepparrot som man river själv. Det här funkar lika bra, om inte bättre. Sen har vi då pepparrot på tub här. Den ska vi inte i hela, men ska jag se här. Ungefär 1,5, två matskedar nästan. Det ska vara lite sting i den här krämen. Philadelphiaost. En sån här burk. 200 gram. Crème fraîche. Ungefär
150-200 gram. 150 tippar jag på att jag tog i. Det här är väldigt mycket kräm. Men jag hade väldigt mycket fisk, så det här kommer ju räcka till mer än en gång. Ska ju liksom äta det här två gånger, så då krävs det att man har riktigt med kräm. Då kanske ni förstår, den här krämen, den kommer man älska. Så nu ska jag dra igång tiden på plattan. 15 minuter. Och så sänker vi den lite grann. Och smaka av. Lite vitpeppar i för att ta med kvarnen. Och lite salt också. Mått och sånt där, hur mycket peppar man har, det är en smaksak tycker jag. Det får man själv experimentera fram vad man tycker är lagom. Men att jag ska ge mer pepparrot, det kan jag lova er. Så, nu är det 2,5 matsked ungefär till 3. Pepparrot kan bli starkt, men det ska vara lite sådär så man känner att man får sig en sån på tungan när man biter i eller stoppar in gaffeln. Ja, men här tror jag nog att krämen är. Jag ska bara smaka av en gång till här. Pepparroten kommer smygandes på tungan. Man känner lite, den gärna vill gaska till mig sådär lite på den. Så jag tror att vi är nöjda där. Vi tar i lite extra salt och rör runt. Så. Ska den här få stå och gotta till sig i kylskåpet till det dags och förtära maten. Men då är potatisen vilken sekund som helst färdigkokt. Ska då ta hela av vattnet, hånga av den lite, sen ska den stå här på gallret i sin kastrull och svalna. Åtminstone så där tutar det, vi stoppar och hela av vattnet. Så någonting, ja, det var ju potatisen kokt här, ställer vi den här utan lock och då får ångan då försvinna. Det måste ju svalna innan jag kan köra in den i kylen. Sen ska den då delas i mindre bitar i kvartingar ungefär, stekas i smör och lite olja, salt och peppar på. Den rökta varmrökta regnbågen är då rensad och totalt massakrerad. Men man måste göra tyvärr så, för den ser ut som pulled salmon då, alltså. Tanken på att det är en hel nolldyna i all fisk. Plattan är på här. Ska då fräsa på potatisen som är bestekt potatis. Lite olivolja. Och sen ska vi ha smör. Potatisen har jag då delat upp i kvart ungefär, 25% stora bitar. Ja, men potatisen ska då stekas till den får en rejält fin yta. På med lite peppar. Och lika så salt.
Så någonting då är det dags att lägga upp. Sallad. Alltid trevligt till den här rätten. Lite tomater, gurka, laxen eller regnbåge som det är. Och sist men inte minst den stekta potatisen. Och en rejäl klick av pepparrotskrämen. Låt mig presentera. Det här är egentligen tanternas favorit, men jag har döpt om den till Hjalbys favorit. Det är då liksom varmrött lax med då pepparrotskräm, stekt potatis och lite sallad. Ja, men tack för att ni tittar på min kanal. Jag hoppas jag inspirerat er att laga någonting alternativt med rökt lax, alternativ regnbåge till middag. Glöm inte att prenumerera på min kanal. Det finns en liten röd ikon i ena hörnet man kan klicka på. Ta även klockan sidan om så får ni avisering om nya klipp. Raka vägen ner i e-mailboxen så fort det laddar upp. Gilla gärna, kommentera gärna. Det är helt okej att dela på sociala medier som andra också kan ta del av det. Titta gärna på tidiga klipp jag har gjort så får ni ha det. Tja!